ちょっとやるべきだ。Trafikljuset. Bravo. Brandbilen. Bravo. Hur låter brandbilen då? Brum. Ja. Det är ju svaren. Vad är nästa bit då? Bravo. Polisen. Bravo. Cyklisten. Nu, bravo. Flickan. Bravo. Jag tog en glass. Hunden. Hur låter hunden då? Hunden är upp och ner till. Måste vända på hunden. Så ska hunden vara. Bo-bog. Bra. Trött. Ta henne då. Du hade ju redan lagt dit den en gång. Så. Nej, det är inte klar. Du har ju lastbilen kvar. Bravo. Och så huset. Huset. Upp och ner. Upp och ner till. Så ska det vara. Bravo! Ska vi bygga Laban pusslet? Labolina. Ner. Bravo. Laban. Bra. Prinsen. Bravo. Den igen. Bra. Lade du bussen först? Alla de här bilarna kvar också. Där uppe ska lastbilen vara. Bubblan. Ska den vara då? Där är jag. Oj, nu öppnar den ju. Så. Klappar den. Där ska den vara. Den ska vara där. Bra. Motorcykeln. Där ska den. Bravo. Gula bilen. Snyggt. Bravo. Bravo. Här är några bitar kvar.
ambulansen. Jo, där ja. Bra. Perfekt. Och lastbilen. Här är en till cyklist. Oj. Bravo! Så, nu är lastbilen. Här är den där. Det är den, timmen ska vara här. Bravo!